Välkomna vänner till Folkpoddens andra vlogg. Jag befinner mig utanför Örkeneds kyrka och det var inne i väggarna här som en av svartkonstböckerna murades in efter att man beslagtagit den. Det var faktiskt Gysse-Gösse efter han manade upp höken ur kärret ute i Duvhult. Vi tar en tur runt kyrkan så ska vi se vad vi kan hitta för någonting. Följ med! Ja, vi har nu tagit oss runt på baksidan av kyrkan vid sakristian. Och när man tittar på tjockleken av väggarna här så är det inte särskilt svårt att föreställa sig att man bör till mer än en svartkonstbok i dessa väggar. Men det fanns en äldre tradition, nämligen att mura in djur, till exempel tuppar och getter. Det berättas faktiskt om att man murat in dömda fångar, alltså människor i väggarna här. Och syftet med det skulle då vara att skydda kyrkan och gravarna mot gravplundrar och tjuvar. Men även onda andar och gengångare. Jag befinner mig nu i den östra delen av Örkeneds kyrkogård. Och det var här som det sägs att höken begravdes efter att ha hängt sig i logen utanför Duvhult. Han trodde ju att djävulen skulle skära av repet, men så blev inte fallet. Men ganska snart efter att han begravts här så märkte man att hästarna inte vågade köra förbi på vägen utanför. Och här strax bakom mig har ni församlingshemmet. Så det var en viktig väg att köra på för folket på den tiden. Så man valde därför att gräva upp höken igen. Och enligt hans egen önskan så körde man han på mögevagnen, alltså gödselvagnen då, ut i Duvhult igen och begravde honom i en omärkt grav där han vilar än idag. Ja, Lilla Lönsboda har mycket historia och därmed många historier att berätta. Men det här var bara ett litet smakprov. Mer kommer att komma och ni är välkomna tillbaka här till Folkpoddens YouTube-kanal för mer innehåll och mer historia från bygden. Glöm inte att prenumerera på knappen nedanför. Ring klockan där så ni inte missar några aviseringar när vi släpper nya avsnitt. Välkommen tillbaka. Tack för att ni tittat.